Och du har nu kommit in på SvebTV Ekonomimagasin special. Och i det här programmet kommer vi att tala om vad är det som händer med guldpriset och silverpriset. Vi har konstaterat att guldpriset har stigit med över 60% under 2025 och silverpriset någonstans mer än 150% under 2025 enbart. Och vad är det som händer med dessa metaller och vad är det som gör att de ökar så mycket? Och med här i studion för att prata om det så finns Mikael Hamberg och Bo Hansson. Välkomna. Tackar. Det har kommit upp en ganska intressant tanke kring detta som är orsaken till att vi gör just detta program. Det är en väldigt speciell idé kring vad det är som driver guldpriset och det kommer vi att få höra mer om i det här programmet. Men innan vi gör det så ska vi få en bild av vad är det som denna fascination för denna ädla metall. Ja. Vi ska få höra vad Donald Trump har för synpunkter. Här har man roat sig med att klippa ihop ett antal uttalanden från Donald Trump och hur han tänker kring detta. You see the new and improved Oval Office. They handle it with great love and 24 karat gold. I can't tell you how much that gold costs, a lot of money. It's all the real deal, 24 karat gold. There's nothing like gold and there's nothing like solid gold, but this beautiful office needed it. Beautiful paper, the gorgeous paper. I said throw a little more gold on it, they deserve it. I love the gold, but if you don't use 24 karat gold, it doesn't look good. We used to sign a piece of garbage. I said, this man's going to be a general. I want to use the real gold writing. The only question is, will I gold leaf the corners? You've never been able to match gold with gold paint. That's why it's gold. If you paint it, it won't look good because they've never found a paint that looks like gold. Actually, they're gold, all gold. Who would gold leaf it? Could I raise you? How about, would you gold leaf it? People come from all over and I do believe they're serious. They're not rolling their eyes. The biggest in the world, they walk into this office and they just want to look. I love the gold on the ceiling. Thank you. It's pretty nice. It just beams. Was it not gold before this was? No, it wasn't. They didn't have really any gold. Look at that. There's a solid gold trophy. They know how to get to me. You see the... Ja, det var mängder med uttalanden av Donald Trump. De som hade gett honom den här trofén helt i guld, de visste hur de skulle nå in till honom. Så det är uppenbart. Trump, han gillar guld. Ja. Och det är också en ingång till det här programmet för vi tror att det har en viss betydelse i sammanhanget. Men vi kommer tillbaka till det och vi ska börja med att prata lite om den amerikanska statsskulden. Ja. Som nu är 38 000 miljarder dollar, mer än det. Vi kanske skulle titta på den här skuldklockan. Vi laddade ner den här idag. Och det vi ser här det är i varje fall att den här statsskulden den fortsätter att ticka upp fast de skulle ju få stopp på det, men det har inte lyckats. Nej. Så att, och då är frågan, vad är problemet med det här? Varför är detta ett så gigantiskt problem? För det tror jag att alla är överens om att det är. Ja. Ett problem är ju att man har kommit över den här gränsen på 100%. Skulden är mer än 100% av BNP. Och enligt flera forskare så säger man att då kommer man till en punkt där det liksom inte finns någon återvändo egentligen. Nej, utan det kommer bara fortsätta att växa. Point of no return är passerad här. Ja. Så det här går inte att lösa egentligen utan att göra drastiska åtgärder. Ja, det är svårt i alla fall. Och man säger ju det att idag är ju räntan på statsskulden i storleksordningen amerikanska försvaret. Alltså det är en gigantisk post att betala räntorna på den här skulden. Vi kan väl lägga till att point of no return ju bland annat innebär ju att räntan på skulden kommer ju att växa mer och mer i takt med att statsskulden har gått upp över en viss nivå. Ja. Att räntesatsen ökar? Nej, att kostnaden ökar. Ja. Räntekostnaden för den här skulden. För du ger ju ut amerikanska statsobligationer och du betalar som staten en viss ränta för de som finansierar och lånar in de här pengarna till staten. Och det är ju den här just ränteeffekten. Och vi har Fed Funds på 3,75 och sen har du ju
amerikanska statsobligationer ända vägen ut till 30 år och 30-åringen ligger i nuläget runt 4,80. Så man kan ju se att i snitt så ligger vi drygt 4% eller mellan 4 och 4,5% i snitt ränta kostnaden för den här statsskulden som är då så mycket. Och då är det därför vi ser ju att kostnaden för att bara betala ränta är idag lika hög som amerikanska försvarets kostnad. För att ha alla hangarfartyg och militära anläggningar och militärer och vapenarsenal och flygplan och hela paketet. Att man betalar lika mycket i ränta bara för statsskulden som man betalar för hela amerikanska försvaret. Och den amerikanska räntan, den ligger ju flera procentenheter högre än Sveriges ränta. Har det att göra med att statsskulden är så hög? Ja, det har med det att göra. Det finns med och inverkar. Och man kan väl nämna också att amerikanska staten fick ju sänkt kreditbetyg dessutom. Från om det är Moody's och vad de nu heter, de här som ger ut den ratingen. Och det försvårar ju möjligheten att ha lägre ränta på långa papper. Och du Mikael, du har funderat särskilt kring det här och du har en lösning för USA. Ja. Du kan lösa USAs problem. Men innan vi kommer in på själva lösningen, vi får hålla våra tittare här lite på spänn. Men det finns en lösning här och du berättade att Greenspan har sagt. Ja, det kan han har haft sin lösning på det. Vi kan titta på vad Greenspan säger, för det är ju liksom en... Alan Greenspan är ju en gammal Federal Reserve-chef. En legendarisk också. Legendarisk Fed-chef. Det var på den tiden USA var stort kan man nästan säga. Det kändes så. Och det här var ju i slutet på 80-talet. Jag tror var det in i början på 90-talet? Ja, i 90 också. När Greenspan var chef för Federal Reserve. Då ska vi se om jag kan få igång det här. Are U.S. Treasury bonds still safe to invest in? Very much so. I think this is not an issue of credit rating. The United States can pay any debt it has because we can always print money to do that. So there is zero probability of default. Ja, det är alltså noll risk att USA ställer in betalningarna för USA kan alltid trycka pengar. Ja. Men vad händer nu om USA börjar trycka upp pengar för att betala statsskulden? Ja, då blir ju dollarn kraftigt försvagad. Och det är ju då, i förlängningen då så kan man ju driva på någon slags jätteinflation om man trycker otroligt stora mängder pengar och så trycker ut i ekonomin. Så det är ju problemet då med den här lösningen, att bara trycka pengar. Men det är ju sant, faktum är att man kan betala bort hela sin statsskuld via tryckpressen. Sen är det ju då konsekvenser. Alla länder skulle egentligen kunna göra samma sak. Sverige eller Tyskland, eller liksom alla länder som med egen valuta skulle kunna göra sådana här saker. Men problemet är ju, precis som Mikael är inne på, att gör du detta, skickar ut en massa nya dollar, du trycker värdet på valutan. Och vad händer när värdet på valutan sjunker? Jo, men du tenderar ju, framförallt när du måste importera mycket varor, livsmedel och komponenter och allting annat. Trycker ner din egen valuta, blir det, andra valutor blir dyrare. Du köper saker och ting från andra länder i andra valutor, det blir mycket dyrare och du riskerar att få iväg en rejält höjd inflationstakt istället. Vilket ju inte är bra för ekonomin. Och det här är ju vad liksom politiken och framförallt ska vi kalla den finanspolitiken i alla länder egentligen är. Försöker hitta en balans här emellan. Inte för mycket, men vi vill gärna ge ut mer pengar, men vi kan inte göra för mycket. För då får vi det som en käftsmäll kanske. Men du berättade innan att Brasilien har löst det här genom att ge ut en ny valuta. Brasilien hade ju då hyperinflation på 90-talet, början på 90-talet. Och då gav man ut en ny real helt enkelt. Parallellt med den gamla valutan. Så de fungerade parallellt i något år eller två i Brasilien. Och där då den nya valutan, den var ju kopplad mot dollarn och var mycket mer styrd av budgetdisciplin och så vidare. Därför man hade ju slarvat med sin tidigare valuta och den fick man ju trycka mer och mer nollor på sedlarna hela tiden. Som det blir när man hamnar i kraftig inflation. Så att, och då hade man en mekanism där man då så att säga hanterade de här bägge valutorna. Och efter ett tag då så försvann den gamla då
ute i skymningen medan det nya blev kvar då i Brasilien. Hade Brasilien en gigantisk statsskuld de också? Ja, det var ju en vanskött sydamerikansk republik. Så de löste sin statsskuld då på det här sättet? Jag vet inte hur stor statsskuld de hade. Man kan väl åtminstone, jag vet inte om man kan säga att man löste det, men man åtminstone stabiliserade situationen. För du vill ju ändå för att hålla både inflationen under kontroll och ha ett förtroende för en valuta, så får den ju inte försvagas för mycket. Nej. Utan du vill ju ha en grad av stabilitet som inger förtroende. Vi kan ju gå tillbaka till Tyskland på 20-talet där man tryckte pengar om och om igen och fick den här gigantiska inflations... Ja, man gick med skottkärror över sedlar. Ja, det har vi pratat om. Men där gjorde man också en parallell valuta som man kan för Rentenmarken som då fördes in tillsammans med den gamla. Och det är så att säga för att hitta något pålitligt som kan stabilisera ekonomin. Va? För att folk i ett inflationsscenario så slutar folk lita på pengarna. Då vill man göra sig av med dem så fort man bara kan. Va? Och då blir det okontrollerad inflation. Ja. Och det här leder ju fram till det som du, Mikael, har särskilt talat om ett antal gånger. Nämligen att säkra upp en valuta mot guld är någonting som USA har gjort tidigare. Ja. Och din tes är här att USA kommer att genomföra detta igen. Berätta vad du tänker. Ja, det finns flera skäl till varför man kan tänka sig att de faktiskt kommer göra det. Ett viktigt skäl är ju då att vi går in i det vi har pratat om, den här multipolära världsordningen. Där då USA inte längre är den dominerande aktören i ekonomin i världen. Vi har ju pratat om hur amerikanska andelen av världsekonomin krymper ständigt. Va? Så och att det blir omöjligt för dem att upprätthålla det här dollarsystemet. De ska försörja hela världen med likviditet. Och så ser vi också de här BRICS-länderna där de pratar om hur ska de kunna kringgå dollarn då. Och det har vi sett flera rörelser då. Många länder kopplar sig till BRICS. Vi har ju Saudiarabien som har börjat kunna sälja oljan inte bara i dollar längre som de hade lovat utan säljer den i andra valutor. Så att den här dollarstand eller petrodollarn då har börjat naggas upp i kanten. Och det talas också om att kineserna kommer använda guld som ett clearinginstrument i handeln med sin... För man kan ju inte lita på den kinesiska valutan och rubeln och indiska rupin och så vidare. Det är liksom opålitliga valutor. Men om de använder guld för att cleara differenser i handeln via Shanghai Gold Exchange till exempel, så kan man ju då få en trovärdighet i de här handeln så att länderna kan lita på varandra och lita på att man inte fifflar med sin valuta och så vidare. Så att den diskussionen pågår. Och då är frågan, vad gör USA? Kommer USA och Trump, är han känd för att sitta på sina händer och inte göra någonting? Vad säger du, Bo? Vi vet ju att Trump tycker om att prata väldigt mycket. Ja. Han gillar också guld har vi konstaterat. Och vi har konstaterat att han gillar guld och nej, man får tycka vad man vill om Trump. Men det händer saker kring runt honom hela tiden så att han är ju handlingskraftig. Sen är vägen till handlingen föregås ju av en massa mediaspekulationer åt alla möjliga håll. Men det är ju bara det är ju bruset runt omkring, för när vi tittar på resultatet då är han ju handlingskraftig. Ja. Men du Mikael, du har samlat några olika bilder och klipp kring det. Ja, vi har ju den här Trump Golden Rule, tycker jag kan vara intressant. Det är den gyllene regeln. Ja, den gyllene regeln för förhandling och succé. Och då har Trump kommenterat här då faktiskt ganska precis för ett år sedan. Lite drygt, knappt ett år sedan. Och då säger han, den som har guldet, det är den som bestämmer reglerna. Tack så mycket. Precis, så då, det är en liten ledtråd. Ja. Och sen så kom det tidigare i år var det väl som den 9 maj här så kom man ut med att Basel 3-reglerna ändrade så att guld
är en säkerhet. Berätta, vad innebär det här? Ja, det kallas för Tier 1 asset, den säkraste tillgången du kan ha. Och Tier 1, det brukar vara amerikanska statspapper och det brukar vara cash. Det är det mest likvida och säkra du kan ha. Men nu har man lagt till guld till den här. Det har hänt nu också. Så att guldet på något sätt kommer in i systemet. Och som vi nämnde, priset har ju bara stigit. Så det är ett stort intresse av guld. Och bara senast idag så har det stigit ett par procent och silvret har stigit med mer än 3%. Ja. Så att silver passerar $93 och guld är uppe över 4,6. Ja. Så någonting kokar. Någonting kokar här, ja. Och det är det som är din hypotes här egentligen, att USA kanske håller på att förbereda någonting. Ja, vi kan väl lyssna på Scott Bessent som är USAs finansminister, va? Yep. Vad han säger om guld. Well, a couple of things. It's moving. Why is gold moving around the world in such huge quantities right now? Well, a couple of things. It's moving. Physically, it's moving because of potential tariffs here. So, it was unclear whether we were going to exempt gold from tariffs, which I believe we have. So there was a big move out of vaults in Switzerland, out of vaults in London to get it into New York. And look, that there are a lot of different stores of value over time. Bitcoin's becoming a store of value. Gold has historically been a store of value. I think what's interesting is, where do we see the gold demand coming from? A huge amount is from China. Yes. Where, as I said, they're in the middle of an economic recession/depression. People don't trust the Chinese currency because they have capital controls. Det är ett ganska långt klipp här, men man kanske kan sammanfatta och säga att han tror väldigt mycket på ja, vi kan ta hans sista kommentar där. Ja. Vi hoppar fram lite grann här. The entire global trading system, until Richard Nixon took us off, was tied to gold. So you're not anti-gold? Oh, no. When I had my fund, I think people might have called me a gold bug. och gold bug, det är ju då ett sånt där namn man sätter på folk som är väldigt positiva till guld, och att det ska vara liksom, guld ska vara pengar och så vidare. Och här säger då amerikanska finansministern att han är en gold bug. Så det är väl en liten ledtråd. Det är en ledtråd. Jag skulle vilja lägga till den här Basel 3. Nu när guld också anses vara den bästa, högsta kvaliteten som säkerheten, så finns det ju även mer anledning för banker att ha guld och att acceptera guld som säkerhet i olika slag, eftersom det är därmed är fullt belåningsbart, kan man säga. Ja. Som vilken toppkvalitet säkerhet som helst. Exakt. Och därmed har ju ett större värde än många andra. Så att det här lyfter ju verkligen även gulds status inom bankvärlden. Absolut. När du kan använda guld som med full belåning. Kan det vara så? Jag tänker på, bankerna får ju bara låna ut en viss andel. De måste ju ha en viss andel egna pengar, eller åtminstone inlånade pengar som de har som säkerhet. Kan de nu ta den summan pengar och köpa guld för och sitta på guld istället? Ja, du kan ju göra det, och sen så sen kan du använda guldet. Du har ju ett kapitalkrav på, jag vill minnas att det är typ 8%. Som banken måste ha i absolut toppsäkerhet för att kunna ge ett lån till ett företag eller även till privatpersoner. Så det här, när man ändrar en sån här regel, då är det kanske massa institutioner som byter från att ha cash, så att säga, eller pengar på ett konto, eller statspapper, obligationer, och köper guld istället. Ja. Eller funkar det även att ha certifikat på guld? Nej, det måste vara fysiskt. Det ska jag säga också. Kan en riksbank som tidigare har haft pengar på kontot gå och köpa guld och lägga in i sitt valv? Och det gör de. Ja. Eller har guld. Och det sker ju hela tiden. Man har ju sådana här guldswappar. Om man tar till exempel hur det fungerar i USA, då har man ju ett valv i New York. Och om man nu ska göra en guldhandel, då har
Sverige eller Norge eller vilka länder nu är. De har sina egna fack där. Och så säljer man guld till USA. Eller då har man ut guld ur det facket och stoppar in i ett annat fack. Va? Inne i valvet och så flyttar man ägandet. Ja. Men i praktiken är det så, eller i teori är det, man ska säga, det är väl så det går till i. Men innan det nu blev en vad sa du, den första klassens tillgång, kunde inte Riksbanken var de tvungna att köpa statspapper för det var en säkrare tillgång än vad guld var? Ja, tvungna, men det var ju statspapper var ju en tier 1 då och guld var en tier 3 asset. Oj. Så det var liksom en volatil tillgång. Och centralbankerna har ju sina regelverk för vilken typ av krav är det på de värdepapper som Riksbanken får placera sin valutareserv i. Ja. Och vanligtvis är det ju då statsobligationer från olika länder för de ligger ju i tier 1. Men nu kan ju centralbankerna också handla guld mer än tidigare. Centralbankerna kan handla guld i alla fall för då har ju det av tradition har ju de allra flesta centralbanker guld. Jag menar Riksbanken har ju sedan många år tillbaka 126 ton guld i sin ägo. Men de skulle kunna även inkludera detta nu som en del, och det ligger ju separat. Men idag skulle du kunna inkludera det som en del i valutareservsportföljen. Det är det inte idag, utan idag är det ju, men du har så här mycket dollar, du har så här mycket euro-denominerade statspapper, du har så här mycket yen eller andra de valutor som man har. Och man har ett regelverk som bygger på tier 1 i huvudsak. I vissa fall, en viss andel kanske du kan ha tier 2 som investeringar också. Men det sänker tröskeln för att köpa guld istället för att köpa för att handla guld kan man säga. Handla guld, och det är ju också naturligtvis, vi har ju sett att en stor köparkrets av guld har varit centralbanker. Yep. Och du nämnde att nu senast så var det Uzbekistan som var ute och Kazakstan som har köpt mycket. Och Polen. Va? Polen och Brasilien. De 4 som har de senaste 3 månaderna har köpt störst kvantitet av guld. Men ser vi all handel eller kan det finnas handel som är dold också? Det finns mycket av handeln är dold. Det här är bara vad som rapporteras. Det är frivillig rapportering. Officiellt. Så vill man smyghandla centralbankshandeln. Dels om man gör en sån handel som jag nämnde tidigare i valven när man flyttar. Det måste vara en av länderna själva välja om de vill rapportera. Det är inget tvång att rapportera att ena landet har köpt guld av det andra landet och flyttat runt i de här stora valven där allt guld finns. Man ska veta att allt monetärt guld, förutom smycken och så, ligger ju i valv. Och jag brukar säga det, man kan ju se det som ganska barockt att man lägger ner enorma pengar på att gräva djupa hål och dyra gruvor, så får man upp lite med korn med guld. Och det första man gör är att man går till en annat hål i marken med en stor stålport för och så låser man in det där. Va? Och det känns ju som det men det är just då, är det recycling eller? Ja, men det är ju då att guldet är då, som även han Bessent sa då, en store of value. Det behåller sitt värde, va? Och det är säkerhet. Ja, och du har ingen motpartsrisk. Har du guldet så har du guldet. Så länge ingen skäl det. Ja, precis. Men vi har talat tidigare om Fort Knox. Ja. Och då ska vi se vad Trump säger om Fort Knox, för han aviserade ju att han ville se en revision av Fort Knox, och det här är väl 4-5 år sedan nu. Nej, det var nu i början. We're actually going to Fort Knox because I want to see, do we have the gold? Do we still have whatever it is, tons of gold? I hope we do. Wouldn't that be disappointing? Fort Knox. You grow up hearing about Fort Knox. You can't get in. You can't even see it. Nobody sees it. You go there and the place is dry. Would that be terrible? We're actually going to Fort Knox because I want to see, do we have the gold? För det här var redan under hans förra mandatperiod. Men det här kanske är ett nytt uttalande. Det här är nu. Det är februari 21. För ett år sedan, februari. Ja. Det var ju när han och Elon Musk höll på att prata extremt mycket om Fort Knox. Sen tystnade den här diskussionen. Varför gjorde den det? Ja. Jag funderar på. Ja. Precis. Och du har en hypotes om det naturligtvis. Och det är det vi kommer komma tillbaka till. Men det handlar om att USA står i färd med att ge ut en ny valuta som är kopplad till guld. Det är det som är hela idén. Det tror jag. Så tror jag det planeras. Vi har ju pratat Håller du med om det? Att det skulle kunna det här,
Ja. Ja, det är inte orimligt, va? Nej, det är faktiskt, det är inte bara inte orimligt, utan det finns, det är till och med rimligt. Så tillvida att det är alltså lite starkare ja än. Men av flera anledningar, och som du är inne på, vi har ju redan varit inne lite grann på problembilden som vi har i nuläget med dollarsituationen och framförallt med den amerikanska statsskuldsproblematiken och hur mycket räntor det kostar med den här statsskulden som USA har sen. Och hotet från BRICS att de ska göra något och ta udden. Och USA vill vi ser ju Trump här så att han vill vara den ledande supermakten fortfarande, va? Så att. Absolut. Nu ska vi se, vi hade uttalanden från Bernanke också. The price of gold today is $1,580. The dollar during these last 3 years was devalued almost 50%. When you wake up in the morning, do you care about the price of gold? Well, I pay attention to the price of gold, but I think it reflects a lot of things. It reflects global uncertainties. I think the reason people hold gold is as a protection against what we call tail risk, really, really bad outcomes. And to the extent that the last few years have made people more worried about the potential of a major crisis, then they have gold as a protection. Do you think gold is money? No. It's not money. Even if it had been money for 6,000 years, somebody reversed that and eliminated that economic law. Well, it's an asset. I mean, it's the same. Would you say treasury bills are money? I don't think they're money either, but they're a financial asset. Why do central banks hold it? Well, it's a form of reserves. Why don't they hold diamonds? Well, it's tradition, long-term tradition. Some people still think it's money. I yield back. My time is up. Ja, vi kanske stannade. Det var intressant att tvekar innan de svarade. För han var ordförande för Fed, och det är 10-15 år sedan. Nej, han var före han som är nu, va? Ja. Powell, ja. Precis. Okay, nej, det har Yellen emellan. Ja, det har du. Så det här är ju 15 år sedan. Ja, före Yellen. 2011. Ja. Men varför tvekar de om det här svaret om att det är pengar? Eller? Ja, det är ju inte lämpligt att du som centralbankschef ska gå ut och säga att guld är pengar. Nej, det är dollarn är ju viktig. För då talar du för guld, men du talar emot din egen valuta som du är centralbankschef för, liksom implicit. Så du ska inte och kan inte säga, även om du tänker det. Och märkte du att han var ändå, det var 1 och 2 sekunders tanke. Men du berättade innan här att enligt amerikanska konstitutionen så är guld och silver betalningsmedel. Så att absolut. Enda legala betalningsmedlen är guld och silver, står i amerikanska konstitutionen. Ja, och det här är ju också ytterligare en ledtråd. Och det har vi granskat, jag höll på att säga. Ja, jajamän. Så fungerar det ju inte idag. Nej, man har ju frångått det med Federal Reserve Act, va? Ja. Så att, och hur man har legalt kringgått konstitutionen i det här fallet, det ska låta osagt. Men i konstitutionen var det tydligt. Endast guld och silver är. Sen frångick man ju silvret 1873, det som kallas för Crime of 73. Där man då i praktiken då tog bort det vanliga folkets cirkulerande. Silver var ju det som cirkulerade. Silvermynt, ja. Och guld var ju då för de rika och så vidare som satt på det. Och då förbjöd man silver då som legalt betalningsmedel och införde guld, och då blev det en kraftig deflation, för en stor del av penningmängden försvann. Och det var enormt bråk i USA i slutet på 1800-talet med en kille som heter Jennings som försökte vinna presidentvalet flera gånger med eldiga, kända framföranden runt i hela USA restan, va. Och vad ville han då? Han ville ju återmonetarisera silver. Han tyckte att det här gjorde att det bara var de rika som hade kontroll på pengarna. Silver som cirkulerade ute hos folket var ju folkets pengar. Och det var ju då att bankerna och de här skodde sig på men han förlorade alla val han var på. Där hade man lite tur då, för Klondike kom. Så den här kraftiga deflationen, alltså att penningmängden krympte, den så att säga löste sig av Klondike, nytt guld som kom in i systemet. Men det här har varit en känslig fråga. Jag tror att du har berättat tidigare att John F. Kennedy han ville att staten skulle återta dollarutgivningen. För idag är det är banker som ger ut dollar. Ja.
i ett privat system så att säga, som är styrt eller kontrollerat av staten kanske delvis. Men staten utser riksbankscheferna i de här 12, jag tror det är 12 regionala riksbanker, och sen nominerar man ju riksbankschefen. Det kommer ju Trump göra nu. Men är det riksbank? Är det privata banker? Ja, som äger. Federal Reserve ägs av privata banker. För att det är också en historia man har haft 2 centralbanker tidigare, första och andra centralbanken. Och där var det också då ett väldigt stort bråk då när president Jackson avvecklade andra centralbanken och också blev skjuten då. Men överlevde skottet, och han plockade bort. Sen hade man ingen centralbank i säkert 50-60 år innan Fed infördes då 1913. Så här är en känslig fråga definitivt. Men du är inne på frågan här, centralbanken. Vem får ge ut pengar egentligen? Ja, privata banker ger ju ut pengar. Men centralbanken styr vad det kostar att ge ut pengar genom den styrränta som centralbanken är ansvarig för att sätta hela tiden. Så är det i Sverige med Riksbanken. Så är det i USA med Federal Reserve. Fed Funds till exempel är ju den styrränta 3,75 som styr vad det kostar. Egentligen så styr det vad bankerna kan låna in och låna ut pengar ur liksom Federal Reserve-systemet. Men i praktiken blir det ju att det sätter ju räntebasen för kostnaden för att ge ut pengar. Den styrs ju för den här korta overnight-räntan vi kallar reporänta eller Fed Funds. Eller, Och om man tittar på hur förloppet historiskt har gått då, så på i början av Amerikas historia och även i Europa så var guldet, mynten och silvret som var pengarna. Sen så började man ge ut sedlar och då var det så att skulle du ut en sedel, då var du tvungen att backa den 1:1 mot guld. Så hade du en dollarsedel så var du tvungen att finnas en viss mängd guld backat i en bank då, så att man kunde bankerna kunde ge ut sedlar, men de måste hålla 100% backade. 100%. Ja. Sen efter hand då så mjukar man upp där så det var 40% backning, och sen efter Nixon då så var det ingen backning. Då var det bara papper. Och backning innebär att du skulle när som helst kunna gå till banken, lämna din sedel och få ut den här förutbestämda mängden guld i utbyte hela tiden. Det är det som är vitsen med att ha en backad valuta eller en guldmyntfot som det heter. Och där, du har berättat tidigare att Charles de Gaulle, han sa ju till USA att han ville växla in dollarna från Frankrike i guld, och det var det som spräckte guldmyntfoten i USA. De hade gett ut otroligt mycket mer dollarsedlar än vad de hade backning i guld för att finansiera Vietnamkriget bland annat, och The Great Society med Medicare och Medicaid och så vidare. Och det här har fortsatt, och nu är statsskulden enorma 38 000 miljarder dollar. Och vad är backningen på de dollarna idag? Precis. Vad står det på sedlarna? In God we trust. Ja, full faith of full backning. In God we trust. Från högre makt. Precis. Är backningen på dagens sedlar. Och det är ju det som är en del av problemet, för du kan fortsätta ge ut. Och därför har vi den stora enorma statsskuld, och inte bara i USA, i många andra länder också såklart. Men framförallt i USA. Ja, det hörde du vad Greenspan sa. Han kan ju lätt lösa det här genom att trycka pengar, blir man av med statsskulden. För statsskulden är ju då satt i dollar. Den är ju då, varje skuldsedel är ju baserad på dollar. Så ger du tillbaks dollar så blir du av med skulden. Precis. Så det finns inget annat åtagande än att ge de här gröna sedlar om man säger precis, så. Men det som var det som jag tror, du beskrev det som att det kom som en blixt från klar himmel, att du tänkte att Trump skulle göra någonting. Och där är så här, vi har problemet som Bo nämnde med statsskulden. Vi har hotet från BRICS där det kluckas ganska rejält, och att man ska använda Shanghai Gold Exchange som ett clearinginstitut med backat i guld när det gäller yuanen till exempel och andra valutor inom BRICS. Och då har ju USA ett val att förekomma eller förekommas. Och då tror jag då, om vi har ju lärt oss hur Trump bär sig åt, så är han ju inte den som inte sitter på händerna och inte gör något, utan han har nog jobbat, och Bessent också som vi hörde här, har nog säkert jobbat i kulisserna med att planera
Och det jag tror att de kan tänka sig att göra, det är att ge ut en new dollar. Som är då backad helt eller delvis av guld. Och låta den, precis som Brasilien gjorde och Tyskland gjorde, leva parallellt med den gamla dollarn. Och sen kan man inflatera bort den gamla dollarn över tid och bli av med statsskulden. Och dessutom då så får man ju en helt ny påse pengar baserat på guld. Så man går från att vara skuldsatt kanske på 40 miljarder dollar tills man har i kassan då den här nya dollarna som är en riktig hårdvaluta. Kanske beror på vad värdet blir i dollar då. Den kommer ju säkert få ganska högt värde. Men då måste det backas med guld som USA måste ha då. Så då frågar hur mycket guld har USA då? Ja, och då är ju faktiskt en idé. Kan det vara så? Man har ju vägrat att visa hur mycket guld man har. Och då har ju teorin varit att det är tomt där. Men tänk om det är så att man har mer guld än vad man har fyllt på valven. Man har fyllt på valven. Och så plötsligt en dag, och vi har en idé om vilken dag, så säger man att nu ska vi göra en audit på Fort Knox. Det har varit väldigt tyst om det. Trump surrar ju väldigt mycket om det i början. Ända sedan den 21 februari. Ja, sen har det varit tyst. Det har inte kommit på tapeten. Men helt plötsligt kommer att vi ska göra en audit och så öppnar man Fort Knox och där finns det massor med guld. USA har mest guld av alla i hela världen. Det är det som, för det här skulle ju stärka Trumps ego som vi har noterat. Men också då slår man ju undan benen för några BRICS. Det här blir ju den starkaste, hårdaste valutan i hela världen. Så då säger du säger då att vi har den nuvarande dollarn, men USA skapar en ny dollar, en Donald, eller någonting whatever, som är backad av guld i någon på ett visst mängd guld. Så varje dollar motsvarar något gram eller vad man nu sätter för i guld. Och då återetablerar du en slags guldmyntfot för den nya dollarn. Men samtidigt har du den gamla dollarn kvar. Men hur ska det funka då? Ja, det är ju som man gjorde i Brasilien. Man har en växelkurs mellan de här dollarna som får flyta då, va? Okej, så att om du säger att 5 gamla dollar ger dig en ny guldbackad dollar. Den typen av relation då som det här skulle handla om. Ja, och sen jag vet inte om det är 5 eller 10 eller vilken. Hur nu, det kommer ju säkert. Det kan vara 1-1 också. Ja, från början. Men om de här får flyta då, va, så kommer marknaden att sätta priset på den nya dollarn som kommer vara betydligt mer värdefull. Men du hade också en idé om när det här ska ske. Ja. När ska valven öppnas och detta till? Det är nämligen så här, och det är det som gör att det känns ju som att det kanske inte är helt omöjligt att något sånt här kan hända. Det är nämligen så 4 juli 2026 fyller USA 250 år. Vi har ju lärt att känna jubileum. Skulle inte det vara typiskt Trump att då kliva fram och annonsera att USA ger ut den hårdaste valutan av de alla hårda The golden dollar. The golden dollar. Och USA går från en skuldjätte till en hård supermakt. Ja, vad tror du? För det här måste ju liksom ske. Det måste ju ske stegvis på något sätt. Eller kan man tänka sig att man först bara skapar den nya valutan och då är frågan, om vi säger att Trump skulle vilja skapa denna nya valuta och det ska ske i samband med 250-årsjubileet, skulle det kunna ske utan att kongressen och alla andra spelare är inblandade? Så att det kan ske i hemlighet och i det fördolda, så att säga. Ja. Att detta skulle kunna pågå nu. Vi vet ju då att Trump är väldigt förtjust med att hänvisa till konstitutionen. Den amerikanska författningen. Och där står det ju det här. Ja, han är ju skyldig att upprätthålla och han detta. behöver ju inte riva upp Federal Reserve Act och så vidare. Utan den dollarn får ju fortsätta att finnas parallellt. Precis, för att... Och sen så sätter man det. Det kommer ju naturligtvis vara så att den blir bara starkare och starkare, den här. Men US Treasury, du nämnde dem tidigare när vi pratade om det här innan. Och det är de som äger USAs guld i Fort Knox. Kan de ha rätt att ge ut en valuta
utan att kongressen är inblandad? Ja. Det är ju... Ja, du vet inte. Vi kan väl vända problemet. Vad är problemet om man gör detta? För det finns ju naturligtvis, det här kommer ju beroende på hur blir relationen med den gamla valutan, dollarn, och den nya gulddollarn. Vilken relation det blir. Men när du har $1 som är den gamla och sen har du $1 som är backad av guld, så det kommer ju leda till att en väldig massa flöden kommer ju naturligtvis lämna den gamla dollarn för att gå in i det nya. Hur lång tid och hur den processen det kommer innebära, när det finns en relation. Jag menar, Tyskland med Östtyskland när det gick ihop, hade ju också man satte ju en relation på hur den östtysk dollar, marken. D-marken. Jag minns det var det 4-1. För 4 östtyska kunde du byta in till en Deutsche Mark. Och vilket var, jag vet på den tiden man tyckte att det var ett väldigt generöst erbjudande till östtyskarna, för att egentligen var inte den valutan skulle inte vara värd så mycket. Det kanske skulle vara ett 1-8 eller 1-10 egentligen. Men man gjorde det på ett generöst sätt för att liksom även få en positiv, ska vi kalla det, effekt av det hela, att det skulle bli en lättare och positivare acceptans. Här kommer det vara väldigt mycket beroende på. Ska man göra det här 1-1? Om man startar där, om vi säger. Men måste det vara så att man måste kunna köpa den nya dollarn för gamla dollar? Det jag bara funderar på, för detta med att etablera nya betalningsmedel, det kanske inte är något som Treasury kan göra självständigt. Eller, finns det någonting man kan göra, något mindre steg som kan skapa den här överraskningseffekten? Ja, det är faktiskt, vi kan säga så att i Florida till exempel, delstaten Florida, där har man fattat en lag som säger att guld och silver är legala betalningsmedel för skatter. Och det kan man göra på delstatsnivå. Så jag tror att om de kan göra det så har Treasury inget alls problem att säga att den här... För egentligen vad det är, om man nu ger ut en ny new dollar och baserar på guld, så är det ju egentligen då ett värdebevis på att den här sedeln är backad av en viss mängd guld. Och du kan byta dem med varandra. Och då är det en viss mängd, så det kan vara typ ett 100-dels gram eller vad det nu kan vara. Om vi säger det är 100-dels ounce. Och då blir priset vad guld kostar egentligen. Ja, för sen är det ju då nästa steg då att man ska deklarera vad som är legala betalningsmedel för skatter. Och det beslutet måste ju tas. Så jag tror nog att Treasury kan ta det beslutet. Men jag ska låta det vara. Kan man betala skatten med guld och silver idag i USA? I Florida kan du det. I Florida. Ja. Och i Utah också. Men det tillbaka till konstitutionen. Guld och silver. Det står ju där egentligen att guld och silver är legala betalningsmedel. Och det betyder också att det bör inte vara... egentligen är det bara en underskrift på ett papper. Det behöver liksom inte drar jag slutsatsen i alla fall. Att det här är ingenting som behöver debatteras i kongressen när det ändå finns grunden i den amerikanska konstitutionen. Så där kan du kan ju slippa på den effekten därigenom. Så teorin i alla fall är att man skulle kunna göra det här utan att förbereda och sjösätta det ganska snabbt. Sen tror jag att det kommer att behöva ske någon form av acceptans och godkännande i kongressen i alla fall. Annars vore det ju inte helt demokratiskt. Men det är ju att kongressen kommer i så fall att ställas inför ett faktum att det här är förslaget, det här är processen, det här är övergången, och det här är fördelarna för den amerikanska ekonomin in i framtiden. Och då kommer det säljas in som någonting som är it's an offer you can't refuse, tror jag. Det är det sättet som man kommer göra det på. Och du nämnde, Bo, att det finns ju en annan liten indikation. Det är det att varför är USA så sugna på att trycka in produktionsindustri i USA?
Det är därför att man vill inte, om man hade fortsatta stora underskott med utlandet så skulle det guldet strömma ut ur landet. Men nu vill man ju balansera upp så man har en inhemsk industri som står emot den här. Så det kan också vara en liten ledtråd till varför Trump jobbar så mycket med det. Låt säga, Treasury, vad blir det på svenska? Är det Riksbanken? Är det Riksgälden? Riksgälden. Låt säga nu att den amerikanska riksgälden, om vi säger så, ger ut skuldsedlar. Så, ja, för det är det gör de. Ja. Och då får du köper den här skuldsedeln och den svarar mot en 100-dels uns guld, säger vi, eller någonting sånt. Det är guld du får och då är frågan då, vad kommer den här att kosta? Men det blir en marknad och kostnaden kommer flyta. Och det beror på... Så var det i Brasilien, det var en marknad som flöt. Guldpriset kommer att avgöra detta. Och sen så är det kanske till och med ett legalt betalningsmedel. Kanske går att betala skatt med det. Ja, eller så kanske det kräver lagbeslut som kan komma som steg nummer 2. Men du kommer ju kunna betala med den nya dollarn, gulddollarn. Det vore ju konstigt. Ja, och är det något laghinder så är Trump kanske... men det är givet det som står i konstitutionen underlättar ju väldigt mycket en sån här. Och det gör ju, tror jag, att... Kongressen kommer ju ställas inför ett faktum och det är därför som man kan jobba med det här i skymundan utan att vi vet någonting eller att det ska liksom upp till offentligheten och förberedas. För du har ju det stödet i konstitutionen. Vilket ju gör, som sagt, att varför ska du tacka nej till det här om det löser statsskuldsproblematiken i USA? För då har vi om det förbättrar möjligheterna för USA att växa och bibehålla både ekonomisk stormaktsfördelar men också säkerhetsmässiga stormaktsfördelar. För det kommer ju med i paketet med en starkare ekonomi och därmed en starkare dollar relativt övriga världen. För steg nummer 2 kan man säga, när den här valutan väl är lanserad, då börjar man trycka upp gamla dollar. Så att man kan betala statsskulden. För det är det som är hela idén. Och då har man den nya dollarn som finns där och som man kan köpa med den gamla dollarn. Och så får den gamla dollarn sakta men säkert i takt med att man inflaterar bort den. Sjunka bort, försvinna i skymningen. Men sen är det nyckeln är ju här då, relationen mellan den gamla dollarn och nya dollarn. För om du har en mekanism där det är 1 till 2 eller jag tror inte det blir 1 till 1. Nej. Utan det måste vara en skillnad även från första början. Säg att det är 1 till 5. Då är det ju amerikanska Treasury som dit du kan vända dig för att få den här relationen. Det vill säga jag ger amerikanska Treasury $5 och så får jag en ny tillbaka. Och så länge det är öppet så kommer det att hålla en stabilitet i relationen mellan den gamla dollarn och gulddollarn. Sen det är inte hela idén att det ska flyta de har mer och mer. Det är lite dit jag vill komma där. För att om du säger att den här relationen ska det vara, sen kommer man säga att hur länge då? För att det är ju så att det är egentligen samma som vi har i Sverige. Vi ger ut nya sedlar och mynt. De gamla sedlarna och mynten funkar under en viss period. Och sen har det kommit till ett visst datum. Har du inte bytt ut dem då? Det är väldigt då faller de. Jobbigt. Då blir de värda bara det pappret som sedlarna är på. Måste de ta bort den gamla? Den nya dollarn, den är ju guld och den följer guldpriset. Och den gamla kan väl få finnas där och den är värd vad den är värd i guld. Okej, men då säger vi så här, vi sätter ingen relation mellan gamla dollar. Det blir vad det blir. Vad kommer hända då? Då sätter du ingen relation med hur många gamla dollar behöver du för att få en ny dollar, utan låter marknaden sätta det helt. Precis. Då kommer den gamla dollarn gå väldigt snabbt ner i backen för alla kommer så fort som möjligt vilja ha den nya dollarn och bli av med de gamla dollarna. Det kommer ju bli då blir det nästan som en krasch. Det blir en bank run för att få den nya guldbaserade dollarn. Så det måste ta stegvis på något sätt. Exakt. Det kommer de att tugga. Och det är väl lite låter det här
På något sätt måste man få det här att gå lite saktare. Ja. Det får inte bli... Men Greenspan har ju sagt, det är inget problem för oss. Vi kan alltid betala våra skulder. Ja. Vi har en tryckpress, vi kan trycka pengar och betala. Ja. Och det säger alltså en av de mest kända centralbankscheferna i modern tid. Hymlar ju inte ens om det, va? Men grejen är ju som sagt, nyckeln ligger ändå i den här mekanismen. Ja, hur ska och det det måste gå, vara så till? därför att om du har framförallt är det banker och pensionsbolag som äger mycket amerikanska treasuries, det vill säga statsobligationer. Syftet är ju att bli av med räntan och minska värdet på statsskulden, och det betyder ju att de här statsobligationerna kommer i efterhand att sjunka rejält i värde och till slut bli värdelösa innan förfall. Hur hanterar man det utan att det blir konsekvenser? För att du vill ju inte att pensionsbolaget plötsligt, som till exempel, säg vi tänkte det här i Sverige, AP-fonderna, våra allmänna pensioner, där ligger ungefär 40% av förvaltningen ligger i statspapper, svenska statens obligationer. Ungefär 40%. Ja, man vill inte att de ska bli värdelösa. Du vill inte att de ska bli värdelösa, för då försvinner 40% av den pension du kan få. Men det är inte det som är hela idén, att USA ska vältra över sin statsskuld på alla som idag sitter med dollar och amerikanska statspapper. Det är ju det som det här skulle öppna för. Exakt. Och sen är det ju då frågan, hur fort gör man det? Ska man kan man bromsa det? Ja, jag tror att man kommer säkert bromsa det. Så. Hur ska man kunna göra det? Till exempel med mängden utgivning av den nya valutan. Hur mycket? Men har man bara en liten utgivning, då kommer ju priset kanske bli mycket högre än vad guldpriset är. Ja. Och förtroende för gamla dollarn behöver ju inte raseras på en gång. Nej, bara för att man har den nya. I Brasilien handlar ju folk med den gamla i 2 år. De hade sina trots att de kom från en hyperinflationsvaluta. Va? Så att, vilket är, det är lite märkligt. Å andra sidan, det här är ändå i Brasilien ändå drygt 30 år tillbaka. Ja. Och idag har vi en mycket snabbare ekonomi. Vi har mycket snabbare informationsflöden. Folk kommer mycket snabbare att reagera än vad man gjorde i Brasilien för 30 år sedan. Vilket jag drar slutledningen till att jag själv skulle absolut inte vilja sitta med dollar. Så fort det kommer ny så skulle jag vilja byta den här. För jag vet att alla andra kommer börja tänka likadant. Då kommer ju jätteutbudet. Det är som en säljvåg på börsen på ett bolag. Alla ska lämna den där. Men samtidigt så kan man titta tillbaka i hur det var i Sverige. Då hade vi ju inte en centralstyrd krona. Vi hade att Östgötabanken gav ut sina kronor. Då hade man parallella valutor från olika banker. Och vissa banker sköttes bättre och andra sköttes sämre. Och det är klart att då påverkas ju förtroendet för de olika. Va? Och det kommer ju vara, jag håller med Bo, det kommer vara bättre. Alltså, poängen med guldbackade, den kommer att ha den högsta förtroendet av alla valutor i hela världen. Och den gamla dollarn kommer ju få sänkt förtroende. Och sen vet ju alla att de kommer ju trycka pengar för att bli av med statsskulden. Det kommer ju alla förstå. Och det är just den där grejen, att de kommer trycka pengar. Det gör att det är precis som vi tänker på aktiemarknaden. Det här bolaget kommer göra jättenya emissioner och ge ut jättemycket flera aktier. Och då fattar vi ju att då blir värdet per aktie blir utspätt mer och mer och mer. Och värdet och det reella värdet i varje aktie blir mindre och mindre och mindre. Och det måste ju bli samma sak för den gamla dollarn också. Det vill säga att värdet går bara rakt ner. Och som sagt, vet jag om det här, då kommer jag ju absolut inte vilja ha någon gamla dollar kvar. Jag kommer så snabbt det bara går vilja byta mina gamla dollar och gå in i gulddollar. Men det finns faktiskt ett begrepp inom nationalekonomin som kallas för Gershams lag. Och den säger att den dåliga pengarna trycker bort den bra pengen. Så det är de dåliga pengarna som kommer cirkulera och de bra pengarna sätter man in i sparkontot. Så att den effekten har man också. Men du var inne, låt oss då jämföra med när vi går tillbaks till 1872 i USA. Där du hade guld och du hade silver ute i det monetära systemet som betalningsmedel. Och så tog man bort silvret. Ja, men det är skillnad. Det förbjöd man ju silvret att betala skatt. Man bortförde det som ett legalt betalningsmedel. Ja. Och jag menar ju att och det kan man ju inte göra, behöver man inte göra med gamla dollarn.
Den kan ju vara kvar som ett legalt betalningsmedel för skatter. Om jag säger så här, om jag säljer, nu, vi har i USA, vi har en ny dollar, vi har en gamla dollar, nu har vi sälja min bil. Tror jag vill ha betalt till den gamla dollarn? Det beror på hur fort den sjunker i värde. Du kan ju... För mig så kan jag ju ha bilden av att den här kommer fortsätta sjunka. Varför ska jag ta emot gamla dollar? För då måste jag ändå göra mig av med de gamla dollarna till en ny dollar för att säkra min egen ekonomiska framtid. Om du sitter i gamla dollar på kontot, då använder du dem till att köpa bilen. Ja, men tror du bilhandlaren vill ta emot gamla dollar? Ja, om man kan använda dem. Det beror på hur snabbt förloppet blir, inflationsförloppet. Om vi säger att de inte trycker pengar, att den gamla dollar, det går att ha parallella valutor utan att en valuta måste falla. Man måste inte börja betala av statsskulden dag 1, utan man säger vi gör det om 10 år. Ja, exakt. Allting handlar ju om förtroende till syvende och sist. Ja, det är det. Och nu har vi förtroendet för den gamla dollarn. Kontra förtroendet för den nya gulddollarn. Ja, det kommer ju vara det bästa förtroendet. Exakt. Ja. Och bara det konstaterandet för mig och jag tror för många andra skulle säga att men förtroendet har ett pris på. Det behöver inte vara att det är 0 värde i den gamla... Ja, men det är inte priset, utan det är förväntan om förändringen. Ja, alla vill bli av med den. Ja, men om jag tror att den gamla dollarn kommer att efterhand bli värdelös, då är jag ju korkad om jag bara, men jag har den kvar. Men det gör vi ju... Om du kan få tag i den nya. Ja, men det gör ju folk... Till ett rimligt pris. Det kanske... Ja, men vad är rimligt pris? Vad är rimligt värde för mina gamla dollar om utsikten är att de kommer att sjunka? Då är det ju inte rimligt för mig att ha dem kvar. För det kommer ju bara innebära att min förmögenhet minskar. Men det här är utmaningen egentligen. Ja, men redan idag va? Så den dollarn som man hade när Fed bildades och så tar du en dollar idag så är den bara värd 3 cent jämfört med den gamla dollarn. Det är samma grej man gör nu. Man bara späder ut. Så att av det skälet köper ju folk bland annat guld och det stiger guldpriset. För man gör redan det här idag med guld och det är därför vi har fått ett stigande guld- och silverpris. Därför många personer tror att det är shaky med monetära system. Man har redan övergett de gamla valutorna och köper guld till viss del. Och med den här gulddollarn så kommer det där bara accelerera. Ja, säkert. Återigen betyder det att priset på guld går upp och då går värdet på gulddollarn upp i förhållande till den gamla dollarn. Ja, precis. Kan det finnas... jag ser ingen annan väg, sorry. Nej. Men kan det finnas en annan risk också att man säger, men dollarn är på väg ut. Men det finns någon slags begränsning som gör att du inte kan få så mycket gulddollar som du skulle vilja. Och då väljer man att gå över till någon annan valuta som man tror mer på. Den kinesiska eller någon annan. Ja, om kineserna gör den här nu så det pratas om då med guldswappen, då är ju den valutan också lite bättre. Den är ju värdelös idag va, som världsvaluta. Men det där resonemanget bygger på att det är kapitalkontroller på den nya gulddollarn. Jag tror inte det kommer bli det, utan jag tror att den nya gulddollarn kommer vara free floating. Den kommer alltså få röra sig fritt på valutamarknaden. Men hur mycket guld har... För jag menar, om alla ska in i den nya dollarn. Och jag får med, du sa förut att det finns 40 000 miljarder dollar ute i systemet idag. Skulden, det är ungefär lika mycket som hela statsskulden. I samma storleksordning. Men finns det guld till 40 000 miljarder dollar? Det beror ju på hur mycket en dollar... Hur mycket guld ska det motsvara varje dollar? 9 gulddollar. Just det. Så... För det kan ju vara ett 100-dels gram, det kan vara ett 1000-dels gram. Relationen där kommer ju besätta det. Exakt, så är det. Och det man kan säga om man jämför nu med nuvarande dollar, va? Så att skulle man backa nuvarande alla sedlar och mynt så skulle guldpriset behöva vara ungefär 9 500 istället för 5 000. Det är en dubblering. En dubblering. Och sen om man då pratar om M2 som nästa steg i penningmängden, då skulle det behöva vara uppåt över 25 000 dollar per ounce. Så det är en liten idé om vad det förmodligen även i den nya dollarn skulle vara i förhållande till den gamla dollarn.
Om man inför det. Men då är det ju så här naturligtvis att om man ger ut en dollar som är guldbackad och alla ska ha den här, då måste den amerikanska riksgälden eller Treasury måste köpa in en fruktansvärd massa. Måste ha guldet. Ja, måste ha guldet. Men när det är ännu fler som vill ha den här dollarn, räcker det guld? Ja, men eller måste man köpa in mer? Ju fler som vill ha den, då ökar efterfrågan. Då blir den ju dyr. Men det kan ju inte bli dyrare än guldpriset. Ja, det kommer vara guldpriset. Och jag menar det. Parallellt, det kommer driva guldpriset. Det kommer driva guldpriset. Men det drivs därför att man köper in guld för att backa dollarn. Ja, nej, det blir ju du vet ju att du kan växla den här nya dollarn till guld. Så det kommer ju de kommer vara hand i hand med varandra. Ja, då måste du ha guldet. Ja, man måste när det här ha ges det. ut. Ja, du måste ha det. Jag skulle vilja säga det här, jag skulle vilja säga, men tillbaka till konstitutionen. Ja. Guld, tänk om den, för att vi ser ju att om en ny gulddollar kanske är jättebra eller jättelite grann, något litet gram guld för varje dollar eller en tiondels gram eller vilken relation det nu är. Guld, eftersom kvantiteten guld ändå är någorlunda begränsad. Tänk om det är en kombination av guld och silver som blir den nya gulddollarn. Du har både guld och silver. För då är det lite lättare. För konstitutionen medger ju det här. Ja. Alltså skulle du kunna ha inte bara guld men också silver och få liksom en ska vi kalla lite mer ädelmetallsubstans i den nya dollarn. Det blir ungefär samma sak. Det är bara att vi har både guld och silver. Ja, silverdollarn kommer tillbaka. Har Treasury har de även en massa silver? Nej. Så i Fort Knox är det bara guld? Nej, det är bara guld. Ja. Silver finns någon annanstans. Ja, för det här är ju... Nej, men jag leker bara med tanken just med tanke på... Det är ingen dum tanke. Nej. Det är så stod det i konstitutionen, va? Så att... En annan effekt nu, och nu vi kommer ju prata upp guldet så det stänker om det. Ja. Och säg att USA gör det här, Trump gör det här och det lanseras i sommar och inför 250-årsjubileet. Vad händer med, du var inne på BRICS, men vad händer med alla andra valutor? Vi har euron, vi har svenska kronan, vi har schweizerfrangen, vi har många andra valutor ute i världen. De kommer ju också rasa i förhållande till den nya gulddollarn kommer de ju rasa. Men då kan man ju leka med tanken, kommer de valutorna eller de centralbankerna att börja fundera på att göra något liknande motdrag för att ändå inte låta valutorna bli helt värdelösa? Ja. Och stiger guldpriset ännu mer. Ja, exakt. Jo, men det eller guld och silver. Ja. Det kommer ju vara, jag menar, alla har ju klivit av samtidigt så det kommer tvinga att alla kliver på också. Och vad händer då? Ja. Vad händer då? Bara klia fingrarna. Ja, precis. Och det är intressant som jag när jag skrev min bok då tittar jag på det här med hur pengar har hanterats genom världshistorien i 6000 år då. Och det har varit då antingen då man har haft kreditsystem, alltså skuldpengar och man har haft varupengar, guld och silver fram och tillbaka genom hela världshistorien. Det är sådana här svängningar som går hit och dit. Och med jämna mellanrum så byter man monetärt system i världen. Och det här systemet vi har nu, det har levt längst hittills av alla historiska system. Så att det är lite intressant också. Det är dags för att göra ett byte. Och då ska man komma ihåg att vi lyssnar ju på Scott Bessent som är då finansminister i USA. Och han säger det att det skulle vara väldigt roligt att få vara med och genomföra ett nytt monetärt system i världen. Paradigmskifte. Ett paradigmskifte. Det vill han gärna vara med och skulle han gärna vilja vara med och göra. Ja, och det tror jag de vill och det tror jag Trump är också helt inne på. Men när vi sen tittar på vad är det här för konsekvenser i samhällsbilden och framförallt när det gäller offentliga sektorns utveckling och framtid när vi återinför en guldmyntfot eller guld- och silvermyntfot likt som det var innan Nixon släppte guldmyntfoten här. Ja, för det fanns ett skäl till att man släppte den. Ja,
Exakt. Men hade det att göra med samhällenas tillväxt och befolkningstillväxten och allt det? Nej, det hade mer att göra med att statens åtaganden ökade. Ja. Exakt. Så man behövde ha mera pengar helt enkelt. Till krig och till sociala reformer. Och. Staten gav sig själv utrymme att låna mer pengar utan allvarliga begränsningar. Men vi kanske har kommit förbi den fasen i västlandet. Ja, alltså man skulle säga så här att ge ut papperspengar då, som vi har levt med under fiatpengar som det heter. Det har man gjort under alla krig också. Därför att när det blir krig så måste man snabbt ta likviditet och då ger man ut papperspengar. Och det gjorde man ju greenbacks eller vad de hette i USA under inbördeskriget och så vidare. Och det är lite grann vad EU vill göra nu för att liksom bygga upp EUs försvarsindustri och skydda sig mot krig eller bygga för krig mot Ryssland. Nämligen låna upp jättemycket pengar. Var det 800 miljarder euro? Ja, det var det kanske. Eller 900 bara. En del skulle gå till infrastruktur. Och det talar ju lite mot att euron skulle bli guldbackad. Men å andra sidan, då kan vi säga så här, om euron inte gör det, då kommer ju eurons värde att sjunka. Och ganska markant skulle jag säga. Om vi får bolla in en annan fråga också. Trump har ju, och även Musk och Trumps regering har ju lanserat stablecoin som ett begrepp. Och det är då så att ett privat bolag kan ge ut stablecoin backad i amerikanska dollar om de köper amerikanska värdepapper som backar de här. Kan det här absolut kan användas för guld för att få ut de här pengarna över hela världen? En vild idé är ju att man inte ger ut en US-dollar i annat än att det är en stablecoin. En digital dollar. Man ger inte ut den i papperspengar utan det är en slags stablecoin som är backad med guld. Det är inte helt eller omöjligt. Guld och silver. Eller guld och silver, ja. Men då när det behövs mer och mer dollar, om vi nu säger det är en framgång. I början så inga problem, man har fått också man säljer allting. Men så småningom så uppstår ett så stort behov att man behöver mera guld för att backa allt det här om inte priserna ska åka iväg från guldpriset. Ja, det är ungefär det när man tittar på monetarismen som är den nationalekonomiska modell man följer idag, så vill man ju att inflationen ska snitta 2%. Och det bryts 2% guld ungefär i snitt per år. Så att det skulle fungera alldeles utmärkt. Och tar man med dessutom silver då man kan möta samma elasticitet med guld och silver faktiskt. Samma inflationsnivå. Men offentlig expansion begränsas avsevärt när du har en guldmyntfot. För du kan inte bara emittera mera. Och det är väl också det som är meningen? Det är meningen, och det kan man säga, men vad ger det för någon konsekvenser då? Jag skulle säga nej, inte så särskilt mycket om du har en begränsad men stabil befolkningstillväxt. Och den befolkningstillväxten vi ser i världen idag, den är ju snarare krympande. Åtminstone i västerländerna. Och den omständigheten gör ju att du har inte alls samma behov av att bygga ut offentlig service när inte befolkningen ökar. Och då medger det här utrymme att du kan ha en guldbackad eller en guldmyntfotbaserad valuta i landet. Och sen se till att, för då håller du också en stabil kontroll på omfattningen av den offentliga sektorn. Den expanderar inte, och då minskar du inflationstrycket dessutom, eftersom inflationen kommer huvudsakligen från att staten och offentliga sektorn expanderar sin verksamhet och ger ut mera statsobligationer eller statspapper och pengar. Jag brukar säga så här att om politikern själv får välja vill man absolut inte ha guld. Utan man har ju det därför man blir tvungen. Och det är ju det vi pratar om med den här multipolära världsordningen. Att om bara någon gör det så blir de andra också tvungna. Ja, för de måste förhålla sig till det. Ja, måste förhålla sig till det. För den valutan blir automatiskt den starkaste valutan av alla valutor. Men om den blir för stark på något sätt, eller kan man tänka sig att man bara vill backa 10% guld? Ja, det är ju inte hur mycket.
Alltså För pengar försvinner ju också. Man hade särskilt elektroniska pengar. Ja, man hade ju länge 40% bara backning i Bretton Woods-systemet. Va? Så att, skulle inte det räcka? Ja. Men det är ju återigen kvoten, eller relationen med hur mycket... Då blir det lite mera svängrum i förhållande till guld kanske, eller? Vilket svängrum tänker du på? Jag tänker på dollarns värde i förhållande till guld, eller kommer det fortfarande vara... Nej, nya dollarns värde till guld, den kommer ju vara fast med den exakta mängden guld som varje papper är. Ja, just det. Och är det bara 40% så är det bara 40%. Stiger guldets värde så ökar ju också värdet på... Eftersom du kan byta nya dollar mot den här mängden guld hela tiden. Det är någon jag lyssnar på som säger så här, man tänker egentligen fel när man pratar om guldets värde. Man tycker man ska vända på det. Vad är värdet i dollarsedeln i gram guld? Det är gram guld som är det riktiga penningvärdet. Och tänker man så blir det ju inte så konstigt. Nej, däremot hur mycket kommer... dollarns värde kommer att vara kopplat till guld. Men dollarns värde kommer också förändras till de andra valutorna som inte är guldkopplade. Och då är det dollarn som är stark eller är det de andra som är svaga? Vad kommer hända med... Ja, precis. Det kommer vara de andra som är svaga. Ja. Och vad kommer hända med bankerna som ju idag har ställt ut stora mängder dollar? Jag tror att vi kom fram till att det är runda tal, är det inte, alltså den totala penningmängden är 40 000 miljarder ungefär. Och en del av det är ju cash så att säga, men det mesta är sånt som har skapats genom att man har tagit lån. Vad kommer hända? De här lånen, de blir ju mindre kostsamma. Så det här blir... Hur menar du mindre kostsamma? Ja, men de blir mindre värda helt enkelt. Det blir de. Så att alla som har tagit lån i gamla dollar. Och vi säger att svenska kronor kanske hänger med i det här på något sätt. Alla de som har tagit lån i dollar i varje fall. Det är lättare att betala av sina skulder. De får ju en reduktion av sitt lån på ett sätt. Medan alla som har tillgångar... Det beror på i förhållande till vad? Om du tänker om du är en svensk. Ja, hur är det då? Om du, Mikael, har tagit ett lån i dollar och nu kommer det då i den gamla dollarn och du ser ju din ekonomi i svenska kronor, så du har ju relationen mellan kronan och dollarn. Och så kommer den nya gulddollarn. Ja, det spelar hur blir relationen mellan gamla dollarn och kronor? Hur blir den? Det är inte säkert att den behöver förändras sådär mycket. Nej. Men återigen så beror det ju på vad blir relationen mellan gamla dollarn och gulddollarn. Men om vi börjar med det lite enklare fallet, att du har tagit lån i dollar och så inför man en ny valuta och värdet på den gamla dollarn, det ska inflateras ner genom att man betalar igen statsskulden med gamla dollar. Det blir en slags löpande jubelår där man då så att säga äter bort skulden sakta men säkert. Och det där är också då klassiskt, vi pratar om jubelår när man bygger upp skulder och till slut blev folket så skuldsatta så det var jättefarligt att det blev uppror och våld och bråk. Ja, men då härskarna då tyckte det var bäst att skriva av skulderna ner till en rimlig nivå så att alla blev glada och så kunde man starta om systemet. Exakt. Så det här har ju stöd inte bara, för det här är ju någonting som beskrivs i Moseböckerna om inte jag minns fel. Vart 50:e år skulle vara ett jubelår. Alla skulder avskrivs. Men här behöver man ju inte gå hela vägen. Det blir en nedskrivning av skulderna. Men om du halverar till exempel. På lite sikt kanske. Ja, men om du halverar amerikanska statsskulden, skulle inte det se bättre ut? Och vi har ju det blir jublår även för staten. Vi har ju en oro i politiken runt om i världen, va? Så att det är ju... Men så Trump, han skulle kunna stödja sig både på konstitutionen och på Moseböcker. Och på guldet. Men problemet är ju, jag menar, om jag är amerikan, jag har ett lån i en bank i gamla dollar. Det säger att det är 5 år på lånet. Och så kommer det här. Och så kommer den nya dollarn och den gamla dollarn. Och så säger man, nu under en viss period kan jag växla mina gamla dollar till ny dollar. Men sen tar den möjligheten slut. Kommer jag vara intresserad av att vilja lösa in mitt lån i gamla dollar? Nej, det vill jag inte. För att jag kommer ju se att när det här
när inlösenperioden tar slut, vad händer med den gamla dollarn då? Ja, men den kommer ju sjunka. Idén är ju att det kommer inflateras. Exakt. Jag vill ju då, jag har ingen brådska med att lösa det här. Nej. För att det kommer att bli ett lägre värde på lånet. Du betalar din amortering och dina räntor i gamla dollar som du köper billigare och billigare med nya dollarn. Exakt. Ja. Och grejen är, jag måste se till att jag har min lön eller min inkomst i den nya dollarn också såklart. Ja, det blir en utmaning. Men utifrån bankens synvinkel, banken vill ju att lösa in att jag ska återbetala lånet i förtid. Ja. För de vill ju inte ha samma värdeminskning på det de har lånat ut till mig. Nej. För jag kommer ju, värdet när jag betalar, det är ju så inflaterat. Och men vad förlorar banken egentligen? Ja, det gör de. Var någonstans syns det? Inte i bokföringen. I balansräkningen syns det ju inte. Jo, om du översätter balansräkningen till den nya dollarn. Ja, de kommer ju... Och det kommer du behöva göra på sikt. Ja. Därför att aktievärdet i banken försämras ju. Det kommer försämras ganska kraftigt skulle jag säga. Ja. Så att jag skulle inte vilja vara bank i ett sånt här jubelårsläge. Nej. Men det är inte bankkonkurser vi talar om egentligen, va? Utan det är bara att värdet på banken minskar. Ja. De går ju inte i konkurs, de får ju betalt. Går de i konkurs? Men det finns ju inget intresse för Trump-administrationen att genomföra så här, någonting sådant, och det blir en massa bankkonkurser, för då blir det ju kalabalik i systemet. Utan här gäller det också att hitta en mekanism som säkerställer att ett jubelår, alla som lånar ut till det här stora skuldberget, de måste ta en smäll. Banker är en sådan. Pensionärer är en annan, för pensionsbolaget har ju mycket statspapper också. Kommer också få ta en smäll. Och alla som lånar ut pengar kommer ta en smäll för att rensa i systemet, medan de som är låntagare kommer ju relativt sett gynnas. Det är det som är liksom syftet med det här jubelåret tillbaka i historien. Ja, egentligen är det väl så redan idag när vi har en inflation som är högre än vad räntan är. Alltså, historiskt så har det väl varit så i många år att det lönar sig att låna i Sverige. Och så att det är en pågående jubelår redan nu egentligen. Ja, men det är så lite. Ja, det kanske är det. Ja, det är så lite. Det här är ju en större grej. Fast det är inte i förhållande till hur fastighetspriser och annat har gått upp. Nej, det var ju som jag nämnde, på 100 år så har 97% av dollarns värde försvunnit. Men du säger bankerna, det kommer inte gå något bra för dem. Pensionsfonderna. Hur löser man det då med pensionärer som vars... Du får ju pension i gamla dollar, vill du ha det? Ja, precis. I gamla dollar får du som du har utlovat. Men det är klart att de kan ju säkert då under en period köpa alltså statspapper i nya dollar och sälja den gamla. Det är klart, det kommer ju driva på. Men talar inte det här för att den här processen, man måste se till att den inte går för snabbt? Ja. Men hur klarade man det i Brasilien då? Det tog 2 år om jag minns rätt. Ja, det är ungefär väldigt snabbt. Det är ganska snabbt, va? Ja, men då ska man veta. Det här kommer gå mycket fortare i dagens. Det går ännu fortare. Ja, men du ska veta digitala betalningssystem. Men du går in via mobilen och köper och säljer aktier eller växlar valutor. Men den gamla dollarn har ändå värde, för den går ju att använda. Så länge man inte trycker nya pengar för att betala kommer det finnas skulden. En efterfrågan av gamla dollar för att betala sina gamla skulder. Men å andra sidan, så länge den blir ju inte värd 0, va? Nej, men det blir en Limes-funktion. Den kommer alltså gå ner, sjunka till nära 0 efter ett tag. Men aldrig exakt bli 0. Nej. Men det är ju allting, det här kommer ju, hur fort det går kommer styras av förväntningar. Och förväntningarna kommer återigen vara i grunden var att den nya guldbaserade dollarn kommer vara starkare än den gamla. Absolut. Pappersdollarn, om vi säger, eller bara den som är värd sitt papper är utgiven på. Det kommer vara den starkaste valutan i hela världen. Det gör ju att skillnaden mellan gammal och ny dollar,
Den kommer öka. Och det är avgörande för hur bra det här är ju hur man hanterar den här övergången. Det vill säga någon form av växlingsmekanism. Säg att säg så här då, när sen amerikanska Treasury ska de fortsätta låna pengar i gamla dollar? Ja, det kan de ju fortsätta med. Vem kommer köpa dem? De kanske måste göra det, för statsskulden finns ju där. Federal Reserve köper dem. Okej. Det kallas för quantitative easing. så det vad gör Federal Reserve med dem då? Va? Och vad gör sen Federal Reserve med det här som sjunker i världen? De ger Treasury, pengar som de kan betala bort sina skulder med. Ja, men vilken ränta då? Ja. Kommer du ha en särskild ränta för den gamla dollarn och en helt annan ränta för den nya dollarn? Det måste du ha. Exakt, det måste du ha. Och vad betyder det? Vad betyder det här att räntenivån på de gamla dollarna kommer röra sig? Ja, men det här... För att motverka en för stor skillnad eller att det går så snabbt. Det är där mekanismen ligger ju. Att i de gamla så måste du höja för att du ska vilja att folk håller dem. För att du ska vara riskbenägen nog att vilja ha gamla dollarn. Exakt. Och då är sen frågan hur fort och vilken nivå kommer den med. Men vi kan väl bara för säkerhets skull då poängtera för våra tittare att det här är inget beslut som är taget. Nej, det här är en hypotes. En hypotes. Ja. Och du har sökt lite på AI och där verkar det som att det har diskuterats och flera har man fick kommit jag förde den här diskussionen med AI och den sa ju då att det är klart att om Kina skulle få för sig att ha den här guldbackade yuanen på det sättet med Shanghais Gold Exchange och så gör USA det här, då skulle man fullständigt slå undan benen för den valutan. Det här skulle bli världens starkaste valuta och det skulle förvandla USA från en skuldbelagd nation på dekis till en ekonomisk superpower. Det låter som Grock brukar ju vara lite så här över ambitiös. Ja, men den jo, så men så det här var det är någonting ändå som det har reflekterats kring. Ja, det måste jag ha gjort det. Men vad ska man säga om guldpriser om det här skulle genomföras? Vad kommer det hända med guldpriset? Men hur för vi bara konstaterar att guldpriset och silverpriset har ju gått upp jättemycket. Är det detta som pågår nu att man håller på att laddar upp? Om man har den här hypotesen så att om vi sitter här och diskuterar det här så kan man ju ge sig 17 på att det har även diskuterats i slutna rum. Och vi har ju länge pratat här på SvebTV om att naturligtvis förbereder man någon form av ny monetärt system framöver. På något sätt gör man ju det. Va? Och varför har centralbankerna köpt guld och drivit upp guldpriset hela tiden? Va? Så att det här är ju då det får mig att tycka att det är inte helt osannolikt att man måste göra så här. Och Amerika vill ju inte ge ifrån sig sin supermaktstatus i brådrasket. Va? Och man har ju nu tappat petrodollarn eller på väg, den luckras upp. Vi har BRICS och kineserna sitter där med sitt eget maktcentra. Och då kanske man klipper till, Trump agerar snabbt och resolut och klipper till innan det blir problem för USA. Och skulle det finnas något litet laghinder då kanske han ser till att lösa det. Vi kan väl lägga till vi har ju många ledtrådar nu. Jag menar, vi vet guld eller att Trump gillar guld. Vi vet att finansminister Bessent gillar guld. Vi ser ju vi vet att det finns ett behov av att ändra på hela statsskuldsproblematiken. Vi vet att det är 250-årsjubileum. Och så att vi säger, de här pekar ju på att det är någonting skulle kunna komma inför jubileet som är den 4 juli i år, 2026. Sen har vi en faktor till, det är ju att i maj då får vi en ny Federal Reserve-chef. Exakt. Som Trump är med och utser. Och jag skulle säga att men tidsmässigt så skulle den här nyheten eller den här förändringen presenteras efter den nya Fed-chefen är tillsatt.
innan den 4 juli. Och då pratar vi ungefär någonstans i mitten på maj fram till den 4 juli. Det var ungefär alltså knappt 1,5 månads spann där. Det här kan. Som det är under publicering, men nu pågår, om detta stämmer, om hypotesen stämmer, nu pågår planerna. Nu gör man de inköp av guld. Jag tror att i och med att diskussionen om auditera Fortnox bara slutade, så har ju säkert diskussionerna pågått nu i 2 år, 1,5 år. Eller i alla fall 1. I alla fall 1, Och det finns ju, vi har ju lyft några problemställningar som man också behöver förhålla sig till. Just det här med vilken relation, hur ska man hantera befintliga skulder, hur ska man hantera pensionsmedlen som ligger i statspapper som förmodligen kommer att minska i värde. Och man har ju öppnat upp för bankerna att ha guld. Som det är en väldigt viktig pusselbit. Så alla de här pusselbitarna pekar ju på att guldet ska få en mer central roll i det ekonomiska systemet. Kan motsvarande Riksgälden i USA ge ut värdepapper för att få in pengar för att sen gå och köpa guld och ha det som säkerhet för de här lånen som man ställer ut? Så att det kan pågå en stor guldhandel här som man inte känner till och inte kräver några auktoriseringar i någon kongress eller... Om man säger så här, det är klart att om det är en köpare som köper stora mängder guld så kommer det ju ut i marknaden ganska snart. Det skulle läcka. Men om man kör det bit för bit och använder olika mellanhänder eller bulvaner och det inte är centralbankerna som gör det, för centralbankerna redovisar ju det här. Så skulle det kunna pågå jämna löpande köp, ungefär som när man när man i en aktie lägger lite som återköpsprogram. Du lägger det, vi köper på den här nivån och sen försöker vi få in utan att störa så mycket marknadsbilden. För det är ju det en del bolag gör ju detta i sina återköpsprogram av egna aktier. Och det är ju egentligen så att tillvägagångssättet skulle ju vara att du använder andra bulvaner som för din räkning köper guld. Bankerna kan ju köpa guld. Det kan de göra också. Kommer till USA. Och jag såg att även vad som inte behöver redovisas, det är att man gör US Mint, gör guldmynt. Så det ses det inte på i de här normala. Och du kommer behöva ge ut guldmynt jubileumsåret, för det kommer definitivt att ske. Det kommer att ske bara för att fira. Det är oavsett om det blir någonting med gulddollarn så det kommer ju firas 250-årsjubileet och det kommer ges ut guldmynt och säkert silvermynt, jubileumsmynt och så vidare. Det kommer att bli stor handel om det också. Men om någon nu som Make hör America det här, great again. Men om någon nu hör det och tänker, oj, det här du nämnde guld, om alla dollar ute i världen skulle säkras upp mot guld, då skulle man behöva, vad sa du, 28, då skulle guld kosta M2, då blir det $28,000 eller lite över 20 000. Men om man bara backar 40%, då blir det blir det ju motsvarande lägre. 8-10 000. Men då är det fortfarande ett betydligt högre pris än vi har idag. En dubbling. Och skulle USA börja med det här, då måste andra länder också göra det. Efterhand förmodligen. Efterhand. Så det här, då är frågan den, så att säga, den som hör detta och sen springer och köper guldcertifikat eller kanske till och med guld. Och det är ju absolut ingenting som vi rekommenderar. Nej, det gör vi inte. Man ska vara tydlig med, även om det finns många logiska pusselbitar som vi tre har sett som pekar på att det här inte är omöjligt, så är det långt ifrån något annat. Det är en hypotes. Så är det ju. Det är det, men den är ganska spännande hypotes. Ja, spännande. Och som sagt, vi har ju flera av pusselbitarna som underlag för varför vi tror ju att det här finns. Det är en god chans att det kommer att ske. Så det är ju liksom inte taget ur luften, men det är ju inte säkert för det. Men det finns en ledning i USA som gillar guld väldigt mycket, den saken är klar. Och det stödjer sig på konstitutionen. Det finns till och med bibliska förebilder för den som vill ha det. Och vi ser ju ett guldpris och silverpris som skjuter i höjden. Och vi ser att Kina bland låter sin befolkning investera i guld och uppmuntrar det. Så att, och Kina köper också guld. Så att, Så vad vi väntar på? Vad väntar vi på för fler signaler? Ja, men som du är inne på.
om det kommer ut information om att banker börjar köpa, amerikanska banker köper guld. Då skulle vi ta det som ytterligare en signal åt det här hållet. Nu är det mycket lättare för dem att göra det eftersom det är den högsta säkerhetsklassificeringen som gäller numera för guldet. Det är en viktig pusselbit. Ja, det är uppenbart det. Att det verkar vara en jätteviktig pusselbit. Det är ju faktiskt det. Och det händer just i år. Då undrar man ju, varför händer det i år? Vem är det som har drivit på detta? 250-årsjubileum. Kan det vara? Ja. Och Trump. President det kanske Trump. någon... Och det är också före hans mellanårsvalet. Tänk, då får han ställa sig på barrikaderna och utropa att han har gjort America Great Again med världens bästa valuta och så vidare. Nu blir vi av med statsskulden. Ja, men vi kanske har penetrerat detta och den här kopplingen till stablecoin blir väldigt intressant också, för då blir det ju definitivt möjligt att handla med den här över hela världen på ett ganska enkelt sätt. Så att vi följer detta och jag tror det är nog en av de första medierna som pratar om en sån här spännande sak. Ja, för jag vet ingen annan som har tagit Nej, ni har inte sett det. Vi har letat efter det här på andra håll. Däremot så borde det pratas om det eftersom AI kan liksom inte helt ut och cykla, så det måste finnas någonstans. Men alla är så bekymrade över Grönland just nu, så de kan inte tänka den här lite större bilden. På och det här är större än Grönland. Grönland kommer att avklarat om 2 veckor. Det här är någonting som... det blir det är en radikal förändring. Det är ju, man kallar det för Nixon-chocken 71 när han avmonetariserade guldet. Det här kommer ju vara en omvänd chock då. Trump-chocken. Ja, men vi kanske stannar där. Ska vi göra det? Stort tack Mikael Hamberg och Bo Hansson för de här tankarna. Och själv heter jag Mikael Wilgert, skulle jag lägga till också. Och vi följer detta och vi kommer fortsätta följa det i vårt värdepappersprogram och i vårt ekonomimagasin. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mejl. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande.